Spår 5, tåg 18, mot Falun, 14.09, med ny tid 14.12, är i servering. Citytåg 18 mot Falun med avgångstid 14.09 beräknas avgå 14.16. Sider Citytåg 18 mot Falun med avgångstid 14.09 beräknas avgå 14.16. Tåget saknar idag sanering. Svår 5.
SJ-intercitytåg 18 mot Falun med avgångstid 14.09 kommer strax med spår 5. Tåget saknar idag servering.